frihet från banden, ja frihet från tingen. Börja om från noll, så bort med alla spöken, alla gamla troll. Nu sveper havet bort all gammal kroll. Frihetens vind, kom frihetens tid. Se där hur havsörnen svävar. Känner du hjärtat som bävar? Känsla och förnuft mår bara bra av lite mera luft. Oss emellan blir det mindre tufft, mer tid för glädje och lust. Det finns ett landskap som inte riktigt har kunnat bestämma sig om det ska vara hav eller fastland, vik eller fjärd, ö eller halvö, utan försöker vara allt på en gång. Det spänner miltals från havsbandets kala hällar, där vågorna gjort sitt arbete, över grunda flader och strandängar, till tät skog och branta berg. Det är ett älskat och besjunget land. Många av dess öar har blivit legend och dikt. Andra har hamnat mer i skymundan. En sådan ö är Själöga. Nästan ytterst i havet. Nu väntar den på att helt glömmas bort av gudar och människor. När sommaren är slut och höstens första kalla kårar drar in över fjärdarna. Det var sista båten med sommarturlistan.
Ja, men jag ska bara... Jag ska bara... Hörru, du låter som ett småbarn. Precis. Mm. Vad är det nu du ska bara? Nej, jag ska bara rösta upp ett gammalt hus. Så att min fru och mina barn har någonstans att bo i vintern. Hörru, du, vintern dröjer. Men när Harald och Britta stänger är det ingen som vet. Här är lappen. Gå ner till båten så länge så hör jag med Fritjof om han ska ha. Är det något på dem, pappa? Nej, det är några knölar här och där. De ska väl i alla fall kunna försörja. Nu när jag är ensam. Ska du ha något i handelsbon? Stig ska över och handla lite åt oss. Nej, jag behöver ingenting. Om man bara har poteter och lite strömming så reder den sig nog. En flundra emellanåt till omväxling. Inga alls. Men tänk efter nu så du inte behöver åka över sen. Nej, jag köper för 2 veckor åt gången. Inget småskvättande emellanåt. Hej, då så. Köpa. Stig! Hitta här. Jösses, det är bara tvärs över. Då kan han väl inte ta fel. Han vet väl att han ska hålla ut. Tvärs på Kristens sjöbord. Det är en stor sten. Den syns väl. Det, inte den far. Ja, det är bäst jag ropar till honom på radio då. Fritjof han håller allt på och bygger om undantaget till sommarstuga. Lika förvånat. Fast han har sagt att han inte vill ha några landkrabbor på Lillöga. Det är inte meningen heller. Alltså, inte? Jag såg i alla fall att han hade snickarhjälp på verandan. Ja, det såg jag själv klart nyss. Har du varit någonstans, Karlsson? På Antarktis? Va? Hur så? Jag har varit och knäppt lite fjäder. Ja, om du kan stanna oss emellan. Ja, jag tänkte väl det. Jag menar, du brukar ju vara informerad annars. Ja. Ha? Vad är det? Vad är det? Nej, vad vill du fråga om? Martina? Och så... Då skulle jag ha 4 kilo socker till bären och så 1 kilo socker till hushållet. Ja, vad är det jag inte har hört? Harald! Harald! Men Karlsson! Har du inte hört att Fritjofs måga kommer ut hit för att bli bofast? Ja, det är förstås. De ska bo på undantaget och Fritjof han ska bo i storhuset. Ja. Fast jag tycker nog att han kunde ha nöjt sig med det mindre. Nej, men det är inte löjligt. Ska du flytta ut dit? På Lillöga? Jag undrar vad som ligger bakom. Bakom? Vad skulle det ligga bakom? Ingen flyttar väl hit ut frivilligt, eller? Mm. Här finns inga jobb eller någonting. Inga jobb? Havet är ju fullt av fisk. Får man väl vara idiot om man jobbar sig fördärvad till de här priserna. Ja, dubbel idiot. Titta på bryggan. Skulle ni inte laga den? Bryr inte om det då? Jo, för det här angår mig också. Sjölöga brygga är en visa i hela skärgården.
Ja. Hör du, Martina, ska du ha någon mer då? Eller? Nej, jag väntar. Jo, jag skulle lämna tipset. Tipset? Ja. Nej, men det är för sent nu. Va? Ja, vi har ingen båt fram på fredag, lilla vän. Nej, men det här kan kosta mig 10 000-tals kronor, du. Det kan inte. Jaså. Fritjof och Lillöga får sällskap på ön. Var hon inte sjuksköterska, Doten? Rasktös var i alla fall. Haralds pojk var nära på förlovad med henne. Ja. Det är dålig service, det har jag sagt. Jag slutar i några fäder. Tänker inte hålla på längre. Jaha, varsågod. Jag svill redan min tur. Ja, det är snabbköp här. Vad får du lov att vara? Jaha, jag har lite på en lapp här. Jaha. Jag först skulle vilja fråga en sak. Har du plastikpadding? Med plastic padding? Hur? För båtar. För båtar? Ja, jag fick en liten smälla utanför. Jag gick på en sten som jag inte såg. Aj, aj, aj. Det var illa det. Ja, ett ögonblick bara. Var det utanför Kvistens sjöbod? Ja, just det, var precis utanför där. Innan man gear in till Ångbåtsbryggan. Ja, det är en jävla sten. Aj, jag fick ju in backen alltså, så det blev bara en liten tuff, va, men... Alltså... Men den stenen skulle ju märkas ut. Ja, absolut. Hej då. Det är ingen konst att sätta upp ett kummel. Ja, vi vet ju var stenen ligger. Då behövs det inga märken. Nej, nej. Hemifrån är jag ju van vid att man märker ut bränningar och rev i inloppen. Bara som en ren service alltså. Hemma vid, det är ju västkusten det. Ja, just det. Eller Sveriges framsida som det också kallas. Jaha. Ja, här har vi den här plastikpaddingen. Den blir stenhård. Den är särskilt gjord för botten på plastbåtar. Som kommer från västkusten. Och den håller bra? Jajamän. Sen kan man bara köra rakt fram. Ja, då, över alla grynnor och stenar. Utan bekymmer. Du måste ha ganska bra omsättning på plastikpadding då, förstår jag. En så dålig utmärkning. Du bryr inte om vad de säger, de bara pratar, de har inget annat för sig. Så var det nog mer jag kunde stå till tjänst med? Ja, just det, ja. Nu ska vi ta fram lappen igen. Ja. Här har vi 1 kilo socker, bit 1 kilo socker, strö, 1 kilo köttfärs malen. Behöver hon inte skriva? Omalen köttfärs har jag aldrig sett. Ja, det är lika bra att ta lappen själv. Ja, ja. Jaså, ni hade tänkt att stanna här ute över vintern då? Jajamän. För gott. På Lillöga. Det stämmer jag. Det blir inte nådigt det. Jaså, hur så? Finns inga jobb här ute? Inga jobb? Jo, det är säkert. Bara man är på hugg. Var det allt det här? Ja, det ska det vara enligt lappen så. Vad ska du ha för det då? Ja, det... Jag vet inte, lika bra vi lägger upp ett konto. Konto? Ja, det kanske lika så gott det du. Ja. Jo, visst, jag skulle ha diesel till i båten också. Jaså, ja. Du, Britta! Åh! Oh. Ja! Kan du komma ut ett tag? Ja, det beror på det. Ja, det vore fint om du ville komma och fylla på lite diesel till herr Öberg. Herr Öberg. Öberg? Ja.
Öberg. Ja, god dag. God dag. Make till Margit. Ja, det kan jag inte neka till. Jaha. Ja, det var länge sedan vi såg Margit nu.